Och här har vi då en armatur. Ja. Det vill säga, och då kan man börja titta på hur mycket vatten det förbrukar. Och då gör man så, då sätter man en hink här. Och så drar man på full. Om den här hinken blir full på mindre än en minut, då byter man den här. För den här lilla sidan, då kan man få en annan mopp på som sparar mera vatten, och då sparar man också värme.